var det som var lite tråkigt nu. Jag känner att det var det mest spännande. Jag kommer fast från blivit där. Det var jättespännande framhållning också. Då är det bättre att ge något framåt. Jag vet inte om det går lite på det, men jag tycker att det är en del här som är bråkigt. Och det vill jag ju. Det är så att de får komma lite. Dolphin 6209. Det är tiden.